Hey guys, so this week I have decided to do a Swedish vlog week because if you're new to my channel, I am actually Swedish. I usually make videos and vlogs in English, but I thought it would be fun for a week to vlog in Swedish because it's something I've never done before. I made one Swedish vlog on my main channel before, but nothing on this channel, so I just thought it would be fun. Go get my hair, guys. Check out my video on the 25th if you wanna see what I'm wearing and my hair and stuff. Anyway, I hope you guys will enjoy this week. I'm not gonna subtitle my vlogs because I don't have time to. It takes too long, but I think you might be able to if you're Swedish. I'm not really sure. So if you wanna do it then and you're able to, then feel free to. But yeah, let's start this week. Jag vet inte riktigt hur jag ska börja den här vloggen. Det känns väldigt, väldigt, väldigt märkligt att byta språk. Det känns liksom inte som att... Jag vet inte, det känns inte rätt på något sätt. Men jag ska försöka. Förhoppningsvis i slutet av veckan så kommer jag låta lite mer naturlig. Och det kommer förhoppningsvis kännas mer naturligt för mig också. Alltså, det här är håret. Jag sov med såna papiljotter i mitt hår i förrgår natt. Och jag fick typ, ja, ni kanske har sett det på Instagram. Jag fick typ en blond afro, jag älskar det. Men nu vet jag inte riktigt. Ser det mest bara trassligt ut. Ja, jag hoppas att ni är taggade på min svenska vloggvecka. Jag vet inte riktigt varför jag bestämde mig för att göra det här, men det är så många som har frågat om jag kan göra fler svenska videos. Och det är klart jag kan det! Nej men alltså, på riktigt, mitt hår. Jag får nu sätta upp det i hästsvans. Jag har alltid hästsvans på mig i princip. Sen ska jag plugga lite. Jag har tenta. En hemtenta den här veckan, så jag måste plugga. Ja. Ska läsa lite ur den här boken, Researching Audiences. Och så, men nu tycker jag att vi går och gör lite frukost. Jag har inte bäddat min säng så jag har en hel hög med kuddar här. För lilla Lovika ligger på sängen och jag har inte mage att be henne hoppa av. För hon ser så mysig ut. Mm, du ser så mysig ut. Skulle jag passa i glasögon? Alltså... Jag tycker det är så himla fint med glasögon. Jag tycker verkligen det. Jag tycker alltså, det kan vara coolt, det kan vara fint, det ser så liksom bekvämt ut på kvällarna när folk tar, eller när folk som använder smink tar sitt smink, sätter upp håret och tar på sig ett par glasögon. Jag tycker det kan vara jättesnyggt också. Just nu känner jag mig lite yr för att det här är min pappas glasögon. Och jag behöver inte glasögon. Ibland önskar jag typ att nej, jag önskar inte. Jag är lyckligt lottad. Jag har perfekt syn. Men jag skulle typ vilja ha en ursäkt att använda glasögon. För jag tycker det är väldigt, väldigt fint. Nu ska jag koka te. Och så ska jag äta lite filmjölk, tror jag. Laktosfri, för jag är laktosintolerant. Och så ska jag nog ha lite äpple i. Och kanel. Nu står ni i fruktskålen. Är ni taggade på vlogmas? Jag är så taggad. Min vlogmas kommer vara på engelska som vanligt. Som alla mina andra vloggar. Jag älskar vlogmas. Alltså det är på riktigt det roligaste under hela året när det kommer till YouTube. Och jag älskar december. Förlåt om ni kan höra det. Koka te. Och jag älskar jul! Och så här blev det. Det är mycket, mycket, mycket mat. Men det mesta är äpple. Sen har jag afil, lite socker, kanel, lite Special K. Och sen blev det kaffe istället. Och nu ska jag äta och kolla på YouTube. Jag borde plugga. Men jag har fastnat på YouTube. Och jag kollar på gamla vloggar från min kanal. Och kollar på Nico. Hans hår. Super duper quick haul, just like a super quick.
Åh, snart är det dags igen. Och här har vi min lilla outfit. Jag ska gå till skolan nu. Så jag ska slänga på en jacka eller kappa också. Men den här är från Ivy Rebel. Jag älskar den jättemycket. Den är så skön. Jag älskar färgen. Jag tycker den är jättecool. Kolla på min video på min vanliga kanal, Clara Elvira, den 25. Om ni vill ha ett exklusivt Black Friday erbjudande, där ni bland annat kan köpa den här. Svarta jeans från Levi's, nej, Lee. Och mina nya Timberlands, som jag också älskar. Kolla färgen, de är inte jättefina. Jag behövde ett par vinterskor så jag köpte dem. Ja, i min outfit. Roligare än så blir det inte. En måndag. Nu är jag hemma. Klockan är 20:05. Jag kom hem för 40 minuter sedan ungefär. Jag åt en sallad till lunch som jag köpte med mig från stan. En sen lunch. För jag kommer som sagt hem i 4 typ. Jag är så jäkla trött. Men jag måste plugga för jag tentar den här veckan. Men jag vill bara sova. Alternativt leta efter julklappar till min familj. Jag borde plugga, men istället har jag fastnat på YouTube. Story of my life. Kolla vad fint! Jag vloggar på svenska idag. Oh gosh. Jag är inte van vid att vlogga på svenska. Jag och Hugo och mamma ska på promenad. Vill ni säga hej på svenska? Oh, we're so international. We only speak English in the vlogs. We know how to vlog in English, don't we? Men säg någonting på svenska så de får höra. Hallå? Jag tycker det är tråkigt på svenska. Det kan inte vara svårt att prata svenska. Ja, det är väl inte svårt att prata svenska. Det känns mycket mer nökigt. Ja, men jag tycker, det känns mycket, mer fake att prata svenska. För jag är van vid att prata engelska. Jag känner mig exposed. Ja, då pratar vi inte med dem på hela veckan. Nu ska vi i alla fall promenad. Jag har ont i huvudet. Och jag har så mycket att plugga. Nu är klockan 9, mitt batteri blinkar på kameran och jag har ätit middag som jag inte filmade. Så jag tänker att det är dags för mig att avsluta dagens vlogg. Jag ska försöka göra mina vloggar lite mer intressanta. Och vi får se om jag vloggar hela veckan eller hur många dagar det blir. Det är lite beroende på hur mycket jag måste plugga och hur mycket ni tycker om att titta på de här vloggarna. Jag vet ju inte alls hur många som kommer kolla nu när de är på svenska och jag inte har textning. Så vi får se. Men om ni tyckte om den här vloggen så får ni jättegärna ge mig en tummen upp och prenumerera om ni vill se mer av mina vloggar. Och om ni vill se vloggmäss på engelska sen. Och så ses vi förhoppningsvis imorgon igen. Hejdå!